undrar hur. Låt oss titta på figurerna, här kommer en fanfar. För cirkeln den har inga hörn och sidor, den är rund. Dansa, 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 inte stilla en sekund. En kvadrat har fyra sidor, fyra hörn, det har en med. Sidorna är lika långa, ja för det är mitt besked. Och triangeln, ja, hörnen de är tre. Den har tre stycken sidor, säg mig är den med. Och rektangeln, yes, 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 you gotta learn. Den har fyra stycken sidor. Och fyra stycken hörn. Jag undrar hur, hur kan jag skilja dessa åt? Jag undrar hur. Du säger sidor, säger hörn, jag vågar chansa. Jag börjar dansa. Vi sjunger, vi sjunger, vi sjunger ihop. Rektangel, triangel, cirkel och kvadrat. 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 I söder, öst och väst. Vi ska göra världens fest. Låt oss samlas allihopa, låt oss sjunga och ta i. Ni vet dessa figurerna i geometri. Rektangel, triangel, cirkel och kvadrat. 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 Cirkel och kvadrat.